Som ni alla vet är jag den bästa på YouTube på vårt kontor. Och för 20 år sedan hade vi en tävling för att kora den som var näst bäst på YouTube. Och i den tävlingen gick Jennifer segrande ur striden. Men enligt traditionen så måste vi nu, när 20 år har gått, ha en ny kamp för att hitta vår nästa mästare. Välkomna till kontorskampen, säsong 2! Det är dags för kontorskampen. Det är jag som är den regerande mästaren. 20 år senare så är jag här för att försvara min titel som den kontorskampigaste kamparen. Förra gången så förlorade jag mot Jennifer, men den här gången så ska jag ta revansch. Jag tror min största chans att vinna det här är att försöka sabotera för Jennifer och Joel mellan tävlingar. Alltså när vi inte ens filmar, typ så här, skadar dem på något sätt. Hej, jag heter Joel och idag ska jag också vara med i kontorskampen. Jag är fett taggad. Jag fick inte vara med förra gången. Så här var det. Joel var med förra kontorskampen, men han gjorde så sjuka saker att vi var tvungna att klippa bort honom. Det var sjukt mycket efterbearbetning för vårt Joel. Han var med. Du var med på varenda bild, Joel. Att vara en YouTuber handlar väldigt mycket om att man måste vara snabb på att följa de senaste trenderna. Så den första tävlingen så kommer jag vara trenden och gömma mig någonstans i denna lokal. Och ni ska se vem som snabbast kan hitta mig. Nu kör vi! Första tävlingen är inget mindre än att vi ska hitta trenden så snabbt som möjligt. Okej, nu kommer jag 30 sekunder på mig att gömma mig, Victor. Sen så måste du hitta trenden. Klara, färdiga, go! Okej, varför är han har gömt sig? Ja, men någonstans här inne antar jag. Emil! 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 Alltså, han kommer säkert vara här i ju. Emil! Han finns ju inte här. Han kommer ju aldrig gå och hitta. Emil! Okej, Emil! Ifall du är i the pit just nu så kommer jag hoppa allt vad jag kan på dig. Grejen när man ska hitta någon som gömmer sig, alltså med kurio och massa saker, är att man känner sig så himla förnedrad. Han är fan sämst. Jag hör en misstänkt höra, han är fan sämst. Han är fan sämst. Bara säger att han är sämst. Jag känner mig förnedrad när jag går runt där. Så här, jag kan inte hitta honom eller? Men vi vet vad han är, men du vet inte. Man känner sig verkligen som att alla står och tittar och skrattar åt den. Jag ser honom. Ja, jag ger upp. Han ser att han ser dig. Så här, jag känner mig skitdum, jag vill inte längre vara med på det här. Jag ger upp. Ja, men jag ger upp. Varför gör du det? Sätt på hörlurarna på Viktors huvud så jag får prata med honom. Jag ser dig just nu, Viktor. Nej, det gör du inte. Är ni plinten kanske? Jag tar tillbaka min ge upp-sak. För nu vet jag ju vart Emil är, så därför kan jag klara det. Och därför, du ser också ganska cool ut när jag klarar det liksom. Jag hittar Emil! Nej! Victor! Emil är fan dum i huvudet som har fått mig att leta efter honom så här länge. Så jag skakar på plinten så han ska lära sig läxa! Spetsa honom! Victor, det är inte här! Victor, det är dags för mig att försvara min titel som kontorens mästare. Okej, Jennifer, är du redo? Jag är redo. Kör för det, gå! Vart fan ska jag gömma mig den här gången? Jag vet, Emil. Göm dig på samma ställe som förra gången. Emil gömmer sig på samma ställe som förra gången. Där kommer Jennifer aldrig tänka att hon ska leta igen. Liksom. Sen så ska jag hoppa ner i pitten där borta. Och gömma mig lite grann, alltså halvdant, så man ser min lilla kalufs. För då kommer Jennifer tro att jag är Emil. Och klara, färdiga, gå. Pitten är där jag skulle gömma mig. Där det känns som det naturliga gömstället. Min riktning, pit. Åh, vänta, jag ser honom. Jag ser en liten kalufs. Nej, vänta, vad är det här? Det är Viktor! Vårt plan fungerar perfekt. Hon föll för min kalufs. Nej! Jag dör! Det är all fun and games när man ser det från utsidan. Men jag håller på riktigt på att dö. Det är faktiskt ganska ensamt här inne. När jag kommer ut ska jag få mitt hem. Det är inte samma Emil som en gång kring i plinten som kommer lämna den. Nu har jag hoppat omkring överallt. Han kan ju inte vara i plinten. Är han här igen? Nej, eller? Oh, det är någonting. Jag ser en liten grej, en liten svart sak som liksom
Han är ju här igen ju. Men Viktor! Nej, nej! Och där sitter han, den lilla gottan. Det de inte vet att det är samma Emil som kommer ut, som en gång kom in. Men de har ingen aning vad som har hänt här inne. Vad har hänt här inne? Vad har du gjort? Det är dags för mig att leta reda på Emil. Okej, Joel, är du redo för din tur att fånga trenden? 103! Klara, färdiga, gå! Första gången så gömdes Emil på samma ställe som förra gången. Därför ska vi flytta plinten och ställa den på ett annat ställe och ställa en stor tung sak på den. Så att Joels första tanke kommer vara, de har flyttat plinten. Men han kommer vara i plinten för han har varit i plinten två gånger. Så han springer bort i plinten och sen är Emil inte där i plinten. Det syns ut lite liksom. Jag hoppas att jag är tillräckligt bra gömd. Färdiga, gå! Jag har hört väldigt mycket suspekta ljud. Det känns dock som att det här är en jävla skenmanöver. De har gjort någon slags skenmanöver. Den går jag och förstör direkt bara för att bevisa. Ja, här är de inte. Nej, det är inte här. Det verkar som att han vet att vi försöker lura honom. Där är Viktor. Jag ser honom, Viktor. Nej! Viktor, han håller på och... Jag kommer hoppa ner och om han är där nere då kommer han dö. Så att, säg till om han är där nere. Om Emil är där inne, då skulle ju Viktor säga nej, hoppa inte. Du kan döda Emil. Jag bluffar. Jag offrar Emils liv. Är han där nere? Kom till mig. Nej, jag tänkte inte komma till dig. Jag har skannat hela stället. Vart kan han vara? Jag börjar inse vad jag måste göra. Jag måste möta The Sarlacc i The Sarlacc Pit och ta mig face to face med Viktor the Sarlacc. Ta honom, pizzamonstret. Fan, han är så äcklig. Är han här under? Emil! Emil! Jag får panik! Ja, jag sa! Emil var i skumgummipitten. Jag har dig! Första tävlingen är avslutad och vi har ett resultat. Den som tyvärr kom på sista plats. 6 minuter, 37 sekunder tror jag att det var, typ. Vem tror du att det är? Jag tror att jag gjorde det. Ibland gäller det att tro på sig själv, Joel. Och det har du gjort idag för att du kom på sista plats! Ja eller nej? Ja, jag kom sist. Men alltså, jag bryr mig ändå inte. Men då står det alltså mellan Jennifer och Viktor, den regerande mästaren och Viktorn. En av er hittade mig på 4 minuter och 30 sekunder, den andra på 4 minuter och 17 sekunder. Vinnaren av den första deltävlingen är... Jennifer! Jag vann! Den regerande mästaren fortsätter sin winning spree! Fan också! Nej, nej! Jennifer! Okej, när man håller på med YouTube så är det viktigt att man kan göra någonting utav ingenting. Så den andra tävlingen går ut på att ni ska göra varsin sketch om en riktigt jävla dålig sak. Joel, kom, ta min hand. Ifall man är en duktig YouTuber ska man kunna göra sketch av vad som helst. Så det är det vi ska göra nu i den här andra tävlingen. Kom, Joel, kom! Jag får panik, Jag kissar på mig, Har du kissat på dig på riktigt? Nej. Joel. Du ska göra en sketch som har någonting med studsmattan att göra. Okej. Du har 5 minuter på dig. Ara, jag har en skitbra idé. Jag ska göra en sketch där jag säger att jag klarar ett fett bra trick. Eller varje gång jag gör en sak gör jag en volt. Varje gång jag gör en sån här listsketch. Jag har en jättebra idé. Det här kommer bli en kanonsketch. Det finns ingen chans att jag förlorar. Vad var grejen? Jennifer, du ska göra en sketch som har någonting med den här stången att göra. På 5 minuter. Jag tänker så här. Jag är inte sketchmakaren på det här kontoret. Jag snor helt enkelt. Det är det man gör på YouTube. Jag tänker att jag snor deras bästa sketch som de någonsin har gjort. Din sketch om ingenting ska ha någonting med den här att göra. Jag ska göra en sketch om en vägg. Det här är by far det svåraste. Det går inte att göra. Det är ingenting. Det är en vägg. En vägg! Pussar du den? Jag kommer på en sketch. Det här, min sketch är... Nej, vet du vad? Jag tänkte inte berätta vad min sketch är. Jag vill att alla ska uppleva den när de ser den, för det kommer vara fett. Emil har intagit tronen. Det är dags att döma. Det är dags för er att presentera era sketcher. Och då! Och då! Joel! Träd fram.
Du hade uppgiften att göra en sketch om en studsmatta. Visa den för mig. Tack så mycket. Och nu! Jennifer. Tja. Har du hört Justin Biebers nya platta eller? Det är Bieber. Med B. Ja, just det. Det är en film också. Alltså, vissa av hans låtar är ju ändå ganska catchy. Ja, nej, jag älskar honom. Jag älskar honom också. Han är det. Ja, det är den nya plattan! Ja, fuck you! Fuck you! Fuck you! Fuck you! Tack. Du kan gå. And the parkour. Victor! Ja? Kolla in den här väggen, det ser lite ut som ett ansikte. Vart då? Ja, du kanske måste kolla närmare. Okej, närmare. Kolla närmare. Alltså vart då? Det ser precis ut som ett ansikte, kolla närmare. Alltså jag ser inte. Närmare? Vart? Närmare? Alltså jag ser inte. No! Den är otroligt bra. Jag har nu tittat på era sketcher. Många av dem var jättedåliga. Och jag har kommit fram till en vinnare. Den av er som gjorde den bästa sketchen var... Victor! Yeah! Mörk humor! Yes, jag vann! Sådär tycker jag är kul. Grejen med mörk humor är att det måste inte ens vara skämt. Det måste bara vara någonting hemskt som händer. Det är kul. När man håller på med YouTube så är det otroligt viktigt att man kan behålla sitt lugn. Ibland så går tittarna ner, man kanske har en sämre månad, men man får inte bli stressad! Så den sista tävlingen går ut på att se vem av er som är bäst på att behålla ert lugn. Och det ska ni göra genom att ni ska ramla ner från detta helvetes gap. Rakt ner till er en säker död. Den som har lägst puls när de gör det vinner tävlingen. Hur ska man kolla pulsen? Med den här. Jag känner mig ganska lugn ändå. Jag är liksom klar med livet, känner jag. Nu ligger den på 118, så det är ändå rätt högt. Är du nervös, Joel? Nej. Okej, 142. Oj, nu går det upp. Okej. Det är högt, tror jag. Oj, jag drar. När jag slänger mig ut känner jag bara skönt. Nu får du gärna svartna, och så gör det liksom inte det. Jag promenerar upp och känner att det här kommer vara fint. Det spelar ingen roll, lite höjd, inga problem. Och jag ställer mig med mina små hälar ut från kanten, och då det slår mig. Fuck. Jag vill ju faktiskt leva, trots allt. Den går upp. Vad mycket läskigare den blir! Den går upp. Okej, 121. Victor, okay. Putta till den. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Så här, jag försöker inte bli nervös när jag går upp. Okej, Victor. Jag försöker tänka på allt förutom att jag ska ha baklänges. Men det är som att min kropp reagerar mot min vilja. Hur känns det, Victor? Jag försöker inte tänka någonting. Jag försöker bara vara så här tom i mitt huvud. Jag känner min puls höjs, fast jag inte vill. Oh my god! Verkligt. Fallet var typ en sekund för långt. Det bara... Det känns så okej, nu borde jag landa. Så landar man inte, sen landar man. Vi står framför den otrovärda och ökända prispallen. Ni känner igen den, ni älskar den. Jennifer vann den första tävlingen, Victor vann den andra tävlingen.
De har alltså ett poäng var. Men hur gick det egentligen i den sista tävlingen? Innan jag avslöjar dagens resultat så vill jag be er alla där hemma prenumerera! Det var en av er som hade otroligt mycket högre puls än de andra. Alltså någonting säger mig att Jennifer hade fett hög puls. Det ser inte bra ut. Emil stod där uppe och frågade hur hög puls man behöver ha för att dö. Den personen hade 167 i puls. Och det var Jennifer. Men det betyder alltså att det står mellan Joel och Viktor. Ja, det är ute ur leken. Joel, han liksom gick upp och bara gjorde det liksom. Joel kanske hade 50 puls. Men ifall jag har 1000 så kanske jag har 40. Vinnaren i pulstävlingen är... Joel! Ja! 142 i puls, Viktor 151! Jag är fett, yes! Alla har alltså ett poäng var, vilket betyder att det här kommer avgöras i nästa avsnitt av Kontorskampen. Där får ni se vem, förutom mig, som är bäst på YouTube på kontoret. Nu är det dags för mig att göra min coola avslutningsvolt. Nej! Nej! Ja! Ja!